Hej. Här ligger jag och badar. Och jag tänkte att jag skulle läsa en saga för er. För att jag gillar att läsa sagor när jag ligger och tar ett bad. Fast egentligen är ingen saga. Det är snarare memoarer. Eller mina tankar som jag skrev när jag gick i gymnasiet. Och det var då jag hade väldigt tråkigt under lektionerna och även under rasterna, som jag satt vid olika datorer runt om i skolan och skrev vad som än kom in i mitt huvud, det kom ut ur fingrarna. Så jag tänkte läsa det för er, för jag tycker att det är så roligt. Egentligen skulle jag kunna sätta upp det på bloggen direkt. Alltså texten, men jag tycker det är så roligt att läsa, så jag tänkte läsa det för det. Och det här dokumentet heter alltså: om man säger penis för mycket så kan man få leukemi. Om man säger penis för mycket kan man få leukemi. Det har jag kommit fram till i min nya forskning. Jag använde mig av små kycklinglår som ännu inte hade koagulerat. Därmed fick jag färskt cancerblod som testsample. Mumma. Nåväl, när jag såg den lilla kycklingens lammögon ville jag bara skona den lilla skönas liv. Min fruktansvärt dåliga moral satte dock stopp för mina hämningar. Haha, jag skriver som en liten bajskorv på detta gamla uråldriga tangentbord. Hej då, nu ska jag ha lektion. Svenska. Snopp. Nu har jag haft min svenska och jag känner mig nöjd med min insats i laget tillsammans med Alexander Åström, chef för rövhålsavdelningen på Anus Expert, Lycksele. Alexander påstår sig lukta mys i sin gråa kofta. Det gör inte jag, ty jag vet inte vad definitionen av mys står för i Alexanders värld. Alexander har ett anus som liknar granbarr som har blivit kokat ihop med kåda och glutamin. Nu hör jag Paulina skrika efter hjälp. Är det någon här som kan rita? Jag kan inte det. Ja, precis. I love you too. Hur som helst så har vi psykologilektion just nu och det måste jag säga driver mig till vagina. Jag mår dock bättre av tanken på att min mamma sitter och jobbar med ungefär samma sak, lågstadieelever. Det kan inte vara lätt. Usch vad de måste lukta kiss och bajs och sprida AIDS. Många av dessa barn är dock väldigt hängivna sina mödrar. Även om det kanske trotsar deras mödrars starka force ibland. Vill du veta vad the force är? Det är allt som omringar oss. Ungefär som atomer, tror jag. Jag vet inte vad George Lucas tänkte på när han skrev sina böcker. Men jag kan definitivt säga att jag aldrig skulle kunna skriva något som är av samma flummighetsgrad som Mr. Lucas. Eller hur? Det får mig att fundera på ifall jag skulle lyckas med att göra en bra science fiction slash action film om jag skulle öka min flummighetsgrad något. Om jag gjorde en film skulle den nog handla om alla spermier som får sin första och troligen sista resa genom luften när de blir utskjutna efter en så kallad runk. Jag undrar hur det känns att bli pumpad hit och dit av en stor manshand. Det kanske är skönare ifall en kvinna gör det åt en. Tror du att spermierna märker någon skillnad? Ja, annars så gör de väl det när de kommer ut. Apropå sperma såg jag en gång en spermie som var lika stor som en vätemolekyl. Det var när jag var på studieresa i Ungern. Jag vet inte varför jag gick med på att åka dit. Jävla land. Men jag gjorde det ändå. Hur som helst så var det en kvinna som visade sina valkar för en naken gubbe mitt inne i en förortsgränd. Jag såg inte när hon gjorde det, men jag hörde ett väldigt högt rop. Det var som om en gubbe ropade: åh hej! Åh, åh, åh gubben i lådan! Jag vet inte varför, men jag vände mig mot ljuset från gubben och gick ditåt. Det var väldigt mörkt så jag fick lov att ropa till Gud för att få lite ljus. Snopp, snopp, sperma är spott, Elin är glad som bajs och choklad. Hej då, ha det så bra! Och det var det ljus. Bakom ljuset såg jag de vedervärdiga valkarna på den groteska mattanten i Ungern och jag spydde hejlöst. Jag bajsade på mig också. När jag hade spytt och bajsat klart kom den stora vätesperman mot mig i en väldig fart.
Genast satte jag på mig en spiral för att skydda mig. Tur det. Annars hade jag blivit smittad av ungerpungpest. Jag känner en tjej som gillar hårda tag. Hon heter Elin Sköld. Jag vet inte säkert, men jag tror att hon gör det. Ty när hon tittar på en med hennes kåta ögon vet man direkt att hon vill att man ska ta tag i hennes hår och slita loss hårbotten. Det är sant. Hon sa det nyss. Det ska helst vara när hon har hästsvans. Åh, vad hon gillar det. När Elin ska ragga på någon behöver hon bara koppla igång. Hej, jag heter Elin och jag gillar hårda tag. Det gör min vagina med looken. Elin säger att jag är störd. Men innerst inne tror jag att hon gillar mig och mitt sätt att vara störd. Jag tror att många upplever mig som störd, fast på ett bra sätt. Vad tror du? Nu sitter jag här, än en gång, i skolans bibliotek. Ja, och funderar på vad jag ska ta mig till härnäst. Jag har IV, och det är alltså pop och rock, om cirka 22 minuter. Och jag har föga förhoppningar på hur kul det kommer att bli. Jag är rädd att resten är lite för grotesk för att ni ska få, ja, för att jag ska kunna läsa det för er. Men det var lite grann av hur jag tänkte för ett år sedan. Och tänk, det här var under skoltid. Så jag måste vara väldigt uttråkad under min skoltid. Men nu är jag glad och jag mår jättebra. Kolla mina högtänder. Jag vet inte vad det heter på arabiska, men en unge sa någonting åt mig idag. Så jag tror att han sa att, åh vad du har stora högtänder. Ja. Det var allt för mig. Hej då!